Nu så har vi med oss vår reporter Johanna Karlsson som har bevakat poliskrisen i Sverige och rest från norr till söder för att dels prata med poliser men också allmänheten om den djupa kris som polisen befinner sig i. Johanna, vad är din första reaktion på den här avgången? Min första reaktion är att det inte är så förvånande. Man förväntade sig det här. Jag intervjuade Annika vid runt Lucia i år och det var en väldigt skyddad person som hon kände som att hon verkligen förväntade sig kritik från journalister och gjorde ett ganska nervöst intryck och man fick en känsla av att hon var på väg bort. Hon är den som varit mest kritiserad av alla polisområdescheferna och nu är den som inte kommer från en polisiär bakgrund och hon har också representerat det här som har blivit så kritiserat med rena byråkratiska personer som är bra på personal och organisation men som kanske inte riktigt förstår hantverket ute på gatorna. Mm. Och man pratar ju om att hon avgår med omedelbar verkan. Hon har också varit i kontakt med Dan Eliasson såklart kring den här avgången. Vad tror du händer nu inom krisen just i, när vi pratar om Malmöpolisen? Ja, det är en helt fruktansvärd situation och jag tror att många känner sig väldigt irriterade på att den här personalfrågan inte kunde ha lösts tidigare. För att nu har vi en katastrofal situation polisiärt i Malmö och att mitt i det också byta chefer. Jag tror att många känner en väldigt hopplöshet över den polisiära situationen i Malmö specifikt. Och det är också väldigt många andra i polisområdet syd som känner att Malmö har ätit upp alla resurser som de hade behövt. Johanna, om vi blickar över lite och blickar på hela polisorganisationen som också många säger är i just kris, inte poliserna själva, eller inte minst poliserna själva, många som vittnar om det, är mycket starkt ifrågasatt rikspolischef Dan Eliasson. Vad tror du om utvecklingen inom just polisväsendet? Ja, det är ett väldigt speciellt år som kommer nu. Att vi får ju se vad som händer. Alltså vad som händer på gatorna. Vi har en rånvåg i södra Sverige just nu. Vi har väldigt mycket mord. Väldigt mycket olösta mord. Och det finns också de här små vardagsbrotten. Plus att då poliserna själva har den här situationen inom organisationen. Så att alltså den nya polischefer som tillträder, de har både en reell situation med liksom ökad brottslighet att ta itu med och den här interna situationen att polisväsendet är snedda. Och jag går verkligen på tårna varje dag i vad som händer i utvecklingen för lag och ordning i Sverige. Det tror jag många andra också gör. Johanna, när du åkte land och rike runt här nu för ett antal veckor sedan under hösten så träffade både poliser och vanliga människor. Vad sa de till dig? Hur beskrev de den här djupa poliskrisen som vi befinner oss i? Det är såklart olika hur mycket personer är drabbade. Det finns personer i Sverige som inte alls märker av den och som lever som vanligt. Oftast är skillnaden de som har varit brottsutsatta eller de som har varit väldigt nära brottsoffer. Och de märkte en väldigt stor skillnad att man har haft den här chockupplevelsen av att inte bli hjälpt och inte känna att samhället skyddar dem. Och det som jag tycker är absolut farligast med det, jag har varit i Frölunda nu ett tag i Göteborg för att komma en reportage. Och där så ser man en stor skillnad med vilka som har kontakter som kan skydda dem och vilka som inte har det. Och det ser jag som den absolut största faran. Alltså människor börjar värdesätta relationer till kriminella för att det kan skydda dem mot kriminalitet. Och det ser vi såklart inte överallt i Sverige, men vi ser det på några platser. Det tycker jag är den mest oroväckande utvecklingen. Att alltså det finns människor i Sverige som börjar känna att det finns inte någon som kan skydda mig om inte jag känner någon privat som har ett våldskapital.